rutinerat till så här. Se, nu är det bara en halvlek kvar. Det är ingen förlora. Och så bara ta i. Nej, men alltså nu märker jag hur det är. Alltså, vi skjuter. Vi åker hem. Lärt sig sen så att vi bara... Ska ringa till Lena K? Jag tror också det. Nej, jag väntar tills du avvaktar. Men vi syns det i kommentarerna under matchen, under resultatet. Jag ser kunnigt upp till vänster där, i kommentarerna. Lite annat tyvärr. Kanske har dåligt kommit upp. Kolla det här ska vi se. Ja, men då ska de börja.
Yeah.
avsluta det här.